matchen mot IK Brage är 2 dagar bort. Hur är känslan i truppen? Nej, men det känns bra. Vi kommer ju från en bra match sist, en tuff match sist. Och vi förväntar väl oss en lika tuff match denna helgen. Liksom, så vi är laddade. 90 minuter för dig förra matchen. Hur känns det att vara igång? Det känns bra. Jävligt skönt. Roligt. Så det är bara positivt. Hoppas du får fler minuter i matchen mot Brage sen då? Ja, såklart. Det är klart man vill alltid spela liksom, så det är absolut. Om vi ser då till matchen som kommer nu, vad behöver ni göra konkret för att slå Brage? Nej, men alltså om man kollar på tabellen och ser det så ut, så är alla matcher jävligt jämna, så det är mycket detaljer och sådär, men framförallt så är det ju en lika hård arbetsinsats som alltid liksom, som kommer krävas, och så är det ju alla matcher. Så det är väl där vi måste börja. Ja, vi brukar ha bra koll på motståndarna. Mm. Vad hoppas du kunna tillföra till matchen? Men som vanligt bidra med liksom pondus och min styrka och liksom förhoppningsvis kanske nicka dit en boll igen.